Var tionde barn känner oro inför julen. Inte för att tomten ska ge fel julklappar, utan för att han vinglar så konstigt. Mammas kramar blir annorlunda, farfars skämt omöjliga att förstå. Jag heter Henry Brunette och jag tänker fira jul utan alkohol. Ta ställning du också. Gå in på vitjul.se. Ge dina barn en vit jul.